Hej allihop, jag vill också passa på att hälsa er alla välkomna till våra strålsäkerhetsdagar. Mitt namn är som sagt Per Seltborg och jag är forskningschef på Strålsäkerhetsmyndigheten sedan årsskiftet. Så jag känner mig fortfarande lite ny i rollen, även om jag börjar närma mig mitt första hela år. Det är fokus på forskning här och jag skulle vilja passa på att nämna lite kort bara. Det kommer ju vara det som kommer presenteras här i eftermiddag och under förmiddagen imorgon är ett slags sammandrag av den forskning som Strålsäkerhetsmyndigheten har finansierats under de senaste 2 åren. Det är ett 50-tal presentationer från olika forskningsprojekt som Nina nämnde. Och de kommer att presenteras i 3 olika sessioner. Lite synd tycker jag då, att de är parallella, för det går inte att lyssna på alla som jag skulle vilja göra. Men det är ändå det sättet som vi har kommit fram till är mest effektivt. Jag vill också passa på att uppmana alla att nätverka så mycket som möjligt, lyssna på så mycket som är möjligt ändå. Diskutera, reflektera kring forskning. Det som är så här med forskning, det tar ju aldrig slut. Det finns alltid en fortsättning. En studie skapar alltid nya idéer. Men det kräver också att man har ett nätverk, så verkligen fundera kring det här. Prata med varandra, inspirera varandra, återkoppla gärna till oss på myndigheten. Vi har en mängd representanter här från SSM här idag och imorgon. Bland annat vi från forskningsenheten, kommunikationsenheten, en mängd forskningshandläggare också från myndigheten. Så, jag tänkte som Pelle indikerade då, berätta lite om vår forskningsverksamhet. Och jag tänkte utgå härifrån faktiskt vårt uppdrag från regeringen. Vi har ju en uttalad instruktion om att sörja för både forskning och kompetens. Och det står så här, det står en massa andra saker i den här instruktionen också, men det som kopplar till forskning och kompetens just då. Att Strålsäkerhetsmyndigheten ska bidra till att nationell kompetens utvecklas inom vårt område, strålsäkerhet alltså. Och vi ska sörja för forskningen, ta initiativ till forskning, sörja för forskningen, genomföra beräkningar, mätningar med mera. Så det är två olika aspekter av det här. Och den ena är som sagt forskning och den andra är kompetens. Det här nämnde Nina också. Vi har ju en forskningsbudget på ungefär 80 miljoner kronor per år. Ett hundratal eller mer till och med forskningsprojekt som löper parallellt hela tiden. Och det är då 2 olika typer av forskning, eller egentligen huvudfokus är lite olika i de här. Vi har dels det som är verksamhetsstödjande, som vi kallar det. Det är direkt stöd till vår tillsynsverksamhet. Här finns det ett uttalat behov av kunskap inom ett visst område. Det här behöver beforskas för att vi ska kunna utföra vår tillsyn och för att strålsäkerheten ska hållas hög i landet. Så det är ett uttalat mål med den här forskningen. Sen har vi det som är mer generellt kompetensstödjande. Och då är huvudsyftet snarare att upprätthålla nationell kompetens inom de områden, de tekniska områden som är relevanta för att kunna både på kort och på lång sikt upprätthålla strålsäkerheten i landet. Självklart så finns det ett ganska stort överlapp mellan de här verksamhetsstödjande. Det ger såklart en kompetenshöjning och utveckling av kompetens i land, och kompetensstödjande ger ju såklart resultat som är värdefulla också. Just det, lite om de tekniska områdena. Vad är det här med strålsäkerhet? Vad innefattar strålsäkerhet? Och det är en mängd olika områden såklart. Vi har sedan ett tag tillbaka delat in de tekniska områdena i 7 olika tematiska områden som vi kallar då temaområde 1 till och med 7. Tänkte bara berätta lite kort om de här. Det är också så presentationerna under eftermiddagen och morgondagen är indelade. Så ni kommer se det enligt i agendan och som ni har fått. Men det första då, TO1 som vi kallar det. Människa, teknik, organisation, MTO. Det handlar om säkerhetskultur mycket. Organisatoriska aspekter. Hur fungerar olika organisationer? Hur fungerar styrningen? Fungerar det på ett kvalitetssäkert och säkert sätt? Mycket handlar mycket om riskkommunikation också. Hur fungerar styrningen i ett kontrollrum till exempel? Det kopplar också till automatisering. Ibland även till artificiell intelligens lite grann.
Och det finns massa beteendemönster som är viktiga för säkerhetskulturen och säkerheten. Och det här är typiskt beteendevetare som forskar inom det här området. Kanske ett av de viktigaste områdena om man tittar på de verkliga riskerna faktiskt. Den mänskliga faktorn. Sen har vi temaområde 2, reaktorsäkerhet. Just vad händer i härden under avvikelser egentligen? Och det här är ju både kanske mindre avvikelser men också svåra haverier såklart om det blir ett faktiskt utsläpp. Och vad föranleder det? Klassiska ämnen som reaktorfysik, termohydraulik, mycket bränsle, prestanda, fuel performance alltså. Om vi går vidare till strukturell integritet så handlar det kanske lite mer om vad som händer utan, vad som finns utanför härden. Men typiskt material och hållfasthetsfrågor. Om strukturmaterial, och det är framförallt då stål, koppar om vi tittar på slutförvaret också då, polymerer och betong är en jätteviktig faktor också. Och det är ett område som kanske seglar upp som mer och mer aktuellt nu i och med att reaktorerna blir äldre. De åldras och det är kanske två typer av åldring egentligen. Det som är ren åldring, termisk åldring, det är höga temperaturer här. Men sen är det också bestrålningseffekterna av att lång tid, många, många års bestrålning som förändrar atomstrukturen i alla de här materialen. Nästa område, temaområde 4, säkerhetsanalys. Överlappar ibland lite med reaktorsäkerhet, men det är typiskt INC, instrumentering och kontroll. Probabilistisk säkerhetsanalyser. Men även här fysiskt skydd, alltså fysiskt skydd för anläggningar, kärntekniska anläggningar. Vi har temaområde 5, avveckling och avfall. Typiskt ett område som också har under den senaste tiden har varit aktuellt. Det är mycket forskning som har pågått, inte minst inom slutförvar, men avveckling ökar också i och med att nu går vi in i en fas där reaktorer faktiskt börjar avvecklas. Så det är många, många spännande frågor kring det här också. Då. Mätteknik, nästa område. Det handlar om så här, mätmetoder både för att detektera strålning ifall det finns från strålkällor, kan ett eventuellt utsläpp måste man kunna detektera och förstå. Men också detektering av kärnbränsle till exempel som kopplar då till icke-spridning och safeguards. Det sista området innefattar egentligen väldigt mycket strålskydd. Och det är då strålningsbiologi, radioekologi, viktiga områden. Medicinska bestrålningar, ett stort och viktigt område såklart. Både bestrålningar som kommer från acceleratorer, när man riktar en stråle av protoner eller gamma till exempel. Men också man injicerar radioaktiva ämnen för både behandling eller diagnostisering. Då. Och här är det viktigt att känna till precisionen för det här. För det finns ju alltid risk för skador på frisk vävnad och sekundär cancer som det kan leda till. Vi har dosimetri, lågdosforskning, också väldigt komplext område. Där man försöker härleda och koppla då långtids exponering för kanske en väldigt låg dos till eventuell framtida cancer till exempel. Väldigt svårt att härleda de här till varandra eftersom det finns så mycket andra cancer. Ett viktigt men komplicerat område. Rena strålskyddsfrågor. Icke-ioniserande strålning som vi har nämnt, som Nina nämnde. Vi har ju två vetenskapliga råd här också. Utöver att det bedrivs, att vi finansierar forskning inom de här områdena. Elektromagnetiska fält, EMF och UV. Och sen har vi såklart radon, ett jättestort område egentligen. Och man kan ju säga de två sista områdena här, UV, solstrålning och radon är ju faktiskt de som i särklass står för orsakar mest skada i samhället, som står för absolut flest dödsfall faktiskt. Så det är lite kort och det är också en liten introduktion till våra och en liten försmak till våra tekniska prestationer, de här olika sessionerna. Om vi går över lite till hur det svenska systemet ser ut. Vi har varit inne lite på det från Sofie Grapes presentation om kompetenssituationen i andra europeiska länder.
Det här är ett urval av de viktiga aktörer som vi försöker nätverka med. Och jag tror att samverkan i hela det nationella systemet är avgörande, eller jätteviktigt, till och med avgörande för att vi ska lyckas få en fruktbar, långsiktig kompetensförsörjning och också forskningsresultat. Vi har ju då såklart en stomme i det här i de svenska universiteten och högskolorna. Vi har ett antal finansieringscentra, nationella nätverk. Anneli nämnde då Svensk Kärntekniskt Centrum som distribuerar finansiering till framförallt doktorander inom kärnteknik. Vi har ju andra finansieringsråd, vetenskapsråd. Det har nämnts några hittills. Stiftelsen för strategisk forskning, Lars Hultman är här. Kommer strax upp i panelen därifrån. Energimyndigheten, Vinnova formas med flera. Och vi försöker ju att skapa samverkan mellan de här olika råden. Som Anneli var inne på, att jag tror att det är väldigt viktigt för den nationella strategin inom hela kompetensförsörjningen. Internationella forskningsorganisationer har vi också varit inne på tidigare. Ursäkta. Och det är ju EU, Euratom, jätteviktig part där det finns mycket. Mycket pengar, mycket forskningsfinansiering. Jag tror att det rör sig om, i alla fall för Euratom, 70 miljoner euro årligen ungefär. Är ju snart på väg in i nästa ramprogram, Horizon Europe. IAEA, en viktig part. OECD, NEA såklart, innehåller väldigt många olika stora forskningsprojekt. Stora, ofta kostsamma forskningsprojekt. Som hela branschen, hela kärnteknikbranschen har intresse av. Och där är väldigt tydlig synergieffekt av att gå samman och genomföra de här tillsammans. Där man för en relativt liten peng kan få del av kostsamma, omfattande, viktiga forskningsresultat. Om till exempel hur bränsle beter sig i olika scenarier till exempel. Men det finns väldigt mycket, många områden här. Andra myndigheter i andra länder ska jag säga också. Och inte minst de finska myndigheternas STUK som jag tror vi har mycket att vinna på att samarbeta i utökad utsträckning med finska STUK och den som Sofie var inne på, de har ett väldigt välmående forskningssystem inom både kärnteknik, strålskydd och avfall och avveckling. Konsultfirmor, det finns ett antal representerade här och så kommer jag presentera också ut för också en viktig del av den forskning som bedrivs inom våra områden. Det här har både Nina och Anneli varit inne på det här regeringsuppdraget, så jag ska inte nämna så kort, men jag tror inte de här områdena nämndes, så att jag kan ju bara dra dem kort då. Det var alltså sex områden i det här regeringsuppdraget som man identifierade som sårbara och kritiska på gränsen till underfinansierade då. Och det är de första tre kopplar med till kärnteknik, reaktorteknik, klassiska ämnena reaktorfysik, termohydraulik och kärnat. Alltså vad händer inne i en reaktorhärd? Svåra haverier och konsekvenserna av det, hur de uppstår och vad som händer och hur man liksom begränsar skadorna från det här. Så kärnkemi också då. Kärnämneskontroll, icke-spridning, alltså det här safeguards. De tre sista områdena är mer inom då begreppet strålskydd, strålningsbiologi, radioekologi och dosimetri. Jag har nämnt de här områdena lite grann. Men det här är ju då viktiga områden som vi från Strålsäkerhetsmyndigheten har lite extra fokus på och håller på att forma en speciell strategi för. Alltså hur ska vi arbeta med de här områdena för att säkerställa så långt det är möjligt att det finns att de förblir, eller ja, att de stärks, i alla fall inte blir svagare, utan hur kan vi arbeta med det på lite längre sikt. Pelle, du börjar samla ihop papperna, jag tror att jag är ganska klar. Några åtgärder, jag behöver inte nämna de här, för det kopplar mycket till vad som har sagts redan, men jag bara betonar hur viktig samverkan är. Nationell samverkan, och därför är en dag som den här väldigt, väldigt viktig för att liksom få tillfälle att nätverka. Och vi strävar ju i mångt och mycket åt samma håll vill samarbeta inom de här områdena. Tack. Ja, okej. Okay. Presenterar man. Ja. Tack så mycket Per. Per sätter sig här nu där vi ska fylla upp en radda med stolar.
från en panel som ska diskutera forskningsbehov framåt. Och då välkomnar er upp. Christian Ekberg, professor i kärnkemi på Chalmers. Eva Forsell Aronsson, professor i radiofysik på Göteborgs universitet. Monica Adsten, områdesansvarig för kärnkraft på Energiforsk. Och sen har vi Lars Hultman också, vd för Stiftelsen för strategisk forskning. Välkomna allihopa. Bara att slå er ner och ni har... Ja, en varm applåd. Jag tänkte att alla kanske inte känner alla här, så att det vore trevligt om ni kunde berätta lite grann vad ni gör för någonting i era olika roller. Ska vi börja med Lars Hultman från Stiftelsen för strategisk forskning? Ja, jag är teknisk fysiker i Linköpings universitet. Nu arbetar jag som vd för Stiftelsen strategisk forskning och är tjänstledig från en professur inom materialvetenskap, speciellt tunnfilmsfysik i Linköping. Jag har arbetat mycket i min forskning med jonstrålanalys för att analysera material, så att Tandem Lab Uppsala är ett kärt besöksmål. Men även Rosendorf. Jag började resa dit när det hette Forskningscentrum Rosendorf, som blev Dresden, som blev Helmholtz. Och jag är faktiskt fellow där sedan början på 2000-talet. I övrigt så kan jag säga att om stiftelsen, vi ska stödja teknik, medicin och naturvetenskap för att stärka Sveriges framtida konkurrenskraft. Och det som sysselsätter mig och min styrelse mest är att definiera framtiden. Och vi har lagt det på 15 år i ett perspektiv, 10-15 år fram i tiden. Ja. Tack, och vi ska få höra mer från dig sen, framförallt för att ni har en stor utlysning när det gäller på kärnkraftsområdet. Monica Adsten på Energiforsk. Mm. Vad sysslar du med i din vardag? Ja, Energiforsk är energibranschens forskningssamordnare, så att vi jobbar med forskning inom hela fältet och kärnkraft är ett av våra områden. Där jobbar vi då med att hitta intressanta forskningsprojekt, hitta pengar till de här forskningsprojekten, följa med när de genomförs och sen kommunicera ut resultaten. Och det vi jobbar med inom kärnkraftsområdet då, det är inte själva den kärntekniska processen utan alla de olika stödjande systemen och strukturerna. Till exempel då betong, reaktortank, gyrokontrollutrustningar och så vidare. Så ni finansieras helt och hållet från de olika energiföretagen? Ja, vi har pengar ifrån energiföretagen. Det kan vara tillverkande industri, SSM är med i några av våra program och så vidare. Mm, tack. Christian Ekberg på Chalmers. Ja, Christian Ekberg, professor i kärnkemi men också professor i industriell materialåtervinning. Vad jag gör själv, jag är väldigt lite får jag väl säga, för att professorn är sällan ute på labb och får faktiskt göra någonting. Men avdelningen gör ganska mycket från dagens kärnkraft med svåra haverier. Titta på reaktorkemi till framtiden i generation 4-system med separation, nya bränslen, accidental tolerant fuel, som jag faktiskt inte riktigt vet vad man säger på svenska. Och motsvarande även strålsäkerhet i form av radium, radonfrågor och liknande grejer. Mm. Ganska brett alltså. Ganska brett. Mm. Eva Forsell, Aronsson. Ja, jag är professor i radiofysik då vid Göteborgs universitet och jag har också en kombinationstjänst som sjukhusfysiker vid Sahlgrenska universitetssjukhuset. Och det vi gör på avdelningen är att vi utbildar sjukhusfysiker och bedriver forskning egentligen med hela fältet. Allt ifrån radioekologi och omgivningsradiologi till strålbehandling, röntgenteknik, magnetkamerateknik och så vidare. Det jag själv sysslar med personligen när jag inte är professor, höll jag på att säga, när jag försöker att bedriva någon typ av forskning, så huvudsaken av min forskning har varit inom nukleärmedicin, där jag har jobbat mest med att optimera och utveckla nya metoder för att behandla patienter med spridd cancersjukdom. Kopplat till det så jobbar jag inom strålningsbiologiska frågeställningar, alltså försöker förstå vilka mekanismer, vad händer i kroppen när den blir bestrålad. Och då tittar jag på hela organismen och inte på en enskild cell just nu. Och sen på senare år så har jag också kommit med i projekt som handlar om omgivningsradiologi och radioekologi, där vi försöker att mäta radionuklider i vår miljö i olika sammanhang och också försöka beräkna strålosen till människa och organismer i miljön utifrån de data. Mm. Radioekologi är också ett av områdena som har pekats ut då, som där det saknas
kompetens framåt. Per, det har vi redan fått höra en del om. Kan du säga någonting kanske mer om din bakgrund? Där hörde vi inte riktigt. Vad gjorde du innan du kom hit? Det kan vara kul att höra. Ja, det kan man göra. Jag doktorerade på KTH då, inom reaktorfysik. Kopplade till acceleratordrivna underkritiska system. Det kan man närmast liknas med generation 4-koncept idag. Då. Och sen efter det så jobbade jag på Westinghouse i 13 år i Västerås. Då. Kärnbränslefabriken i Västerås alltså? Mm. Ja, precis. Och huvuddelen av tiden med metodutveckling, analyser, ja, just med härd- och bränslefrågor, men sen också de senaste 3 åren ungefär med direkt produktion av kärnbränsle. Mm. Så du är absolut inte ny i branschen i alla fall? Nej, inte ny i branschen. Nej, det kan man väl. Nej, inte i kärnteknikbranschen. Då. Nej, just det. Jag tänkte att framförallt ni från forskarsidan här skulle kunna berätta, vad ser ni egentligen för framtida forskningsbehov? Lite kort så där bara. Ja, Monica kan vara med här också. Ska du starta? Mm? Monica? Jag tänker, det är jättemycket som vi behöver jobba på. Men om man ska nämna några korta, så 2 saker är ju liksom väldigt svåra att byta i ett kärnkraftverk. Och det är ju inneslutningen och reaktortanken. Det lyfter jag gärna. Hur menar du då att lyfter de befolkningsbehov för att se att de håller så lång tid som möjligt? Eller hur menar du? Ja, att jobba med att titta på hur ser det ut med precis det som Per nämnde med termisk åldring, strålningspåverkad åldring. Mm. Och Christian Ekberg, Chalmers. Forskningsbehov är ju en svår fråga. Jag tycker nog att vi gör forskning för olika ändamål. Vi gör ju dels forskning på saker där vi ska lösa problem som finns idag. Vi gör dels forskning på problem som kanske kommer i framtiden. Och när man väljer sådant där så får man ju tänka på att välja forskningsprojekt med någon form av lyskraft. Och det som vi egentligen bidrar med till strålsäkerheten i Sverige, det är ju att vi faktiskt utbildar kunniga människor. Det är ju det som är den absoluta största effekten av vår forskning. Vad de enskilda forskningsprojekten gör, nu ska man naturligtvis inte säga som professor, men det kanske är av lite underordnad betydelse, den exakta resultaten. Vetenskapligt kan det vara intressant, men för samhället i direkt tillämpning kan det vara begränsade. Men de personerna som kommer ut som har sysslat med detta och som har en grundläggande och djup förståelse för ämnet, de bidrar till samhället på ett betydligt djupare sätt. Mm. Men kan du ändå peka ut något område där du tycker att här måste vi ta reda på mer om? Jag är ju just nu, jag kan alla mina områden naturligtvis, men det vad jag känner själv just nu är ju hela den här frågan som du var uppe med också med radonfrågor. Alltså radon är ju inte någonting som kommer trillande av sig själv, utan det kommer ju från att det ligger uran och radium i närheten. Så den bakomliggande kemin kring hur uran, och det är då någon mindre radium, vandrar omkring i biosfär kan vara intressant. För det påverkar sen radondelen. Mm. Det var ett kort svar. Eva Aronsson? Ja, jag antar att jag inte heller får nämna alla mina favoritforskningsområden. Utan det jag tror är väldigt viktigt för egentligen många av de här frågeställningarna som vi har framför oss, det är att vi behöver bättre kunskap om vad strålningen egentligen gör med oss människor. Alltså vad är det som egentligen händer i en frisk vävnad vid låga stråldoser, höga stråldoser, olika dosrater, olika strålslag och så. Vi har väldigt lite kunskap om detta. Vi har haft en del olyckor och då är det vissa exponeringsförhållanden som har gällt och då har vi kunskap därifrån. Men alla andra situationer, alltså det här med en kontinuerlig bestrålning under lång tid, vad spelar det för roll? Så att strålningsbiologi i en vidare bemärkelse tror jag är viktig. Och det är viktigt även för sjukvården att se till att vi inte överexponerar patienter. Mm. Och Per Seltbar, vad ser du för luckor som inte täcks riktigt av den forskning som myndigheten finansierar? Mm. Alltså lite mer konkret och kanske inte bara de här 6 områdena. Utan ja. Är det något så här som du tänker, det här måste vi verkligen satsa på nu? Jag kan väl egentligen instämma det som jag skulle valt ut, och det är väl egentligen det som Eva nämnde på slutet här. Alltså jag tror att det är viktiga områden. Alltså vad händer i kroppen? Jag nämnde det lite tidigare också. Få högre precision och kunskap om vad som händer. Hur strålningen sprids inom kroppen när den träffar vävnad och sådär. Mm. Sen skulle, annars om jag fortsätter så skulle jag nog hamna i de här 6 områdena igen. Och jag har redan dragit lite grann. Ja, jag förstår. Mm. Det var inte direkt några konkreta, men det finns många. Det finns många. Men. Mm. Lars, ni har nyligen gått ut med stort forskningsanslag när det gäller framtidens kärnkraft. Kan du berätta varför gör ni det just nu?
Ja, det gäller ju Agenda 2030 och hållbar utvecklingsmålen. Vi på jorden måste sluta bränna kol. Vi behöver energi. Det är ett globalt självmål, tycker jag själv, att vi, många länder avvecklar sin kärnkraft. Stiftelsens uppgift är ju att se till teknikutveckling på längre sikt. Och därför så är det lämpligt att se möjligheterna i en framtida generations kärnkraft. En modifiering av din fråga. Vi gör ju just den här utlysningen just nu, men vi har haft en serie tidigare utlysningar som har spelat in på kärnkraft. Och det löper nu faktiskt ett intressant projekt inom vår GIV, då, materialforskning för energitillämpningar. Där ett projekt drivet från Chalmers av Mattias Tuvander har en budget på 33 miljoner kronor för att titta på utveckling av olyckstolerant kärnbränsle. Sen har vi haft andra satsningar på industriforskningscentra, teknik, metod, utveckling. Där det har varit ansökningar inne med kärnkraftsrelevans. Men de har då tyvärr fallit på att de inte hade toppnivå på de, så att säga, vetenskapliga poängen. De skårade väldigt högt då på relevans och genomslag för samhället. Vi har ju två kriterier. Vetenskaplig excellens och relevans genomslag. Och så trycker man på de två knapparna samtidigt så strömmar stiftelsens pengar ut. Och då måste man ha en 4, en 5 på en 5-gradig skala i båda kategorierna. Så att det räcker inte att skåra 5-3 eller 3-5. Och då ger jag också en exposé hur stiftelsen arbetar på andra områden också. Hur ser kravbilden ut då för de som nu kan möjligtvis ta del av de här pengarna? Ja, det är ju då tvärvetenskapliga miljöer som kan göra det troligt att de löser ett väsentligt problem som har betydelse för samhället och som har någon form av genomförbarhet givet ett antal omständigheter som väl man inte styr över här idag, men som kan tänkas gälla om 10 eller om 15 år. Så tvärvetenskap, gärna samverkan, samarbete mellan grupper, de behöver inte vara geografiskt centrerade. Det har visat sig ha en hög, så att säga, success rate när man söker hos oss. Sen finns det andra synonymer för tvärvetenskap, mångvetenskap, eller det senaste är ju konvergensforskning där man jobbar tillsammans mot ett gemensamt mål och på sånt sätt så att man faktiskt formar och påverkar varandra så att när projektet är slut och man går ut ur det så agerar man på ett annat sätt, mer samarbetsinriktat. Det är någonting som vi har lånat ifrån amerikanska NSF, Convergence Research. Och det här ska handla om framtidens kärnkraft då. Kan du definiera lite, vad menar ni med det då? Vi har skrivit med en tanke då, öppet i utlysningen. Och det är klart det kan resonera med generation 4. Vi har väl sagt att fusionstekniken lär ju komma förr eller senare. Men vi som har varit med ett tag vet ju att det är alltid, så att säga, ett rörligt perspektiv på om 20 år. Om 25 år så kommer det. Och det är faktiskt för långt bort. Jag tror själv på det. Men för stiftelsen så är det för långt bort perspektiv. Så vi vill skjuta det närmare 15 år. Men inte någon speciell teknik utpekad här? Fjärde generationens reaktorer är ju också ganska några exempel då med medelstora modulära reaktorer. Där kan vi ju se fantastiska exportmöjligheter. Så att även om det inte går att genomföra i Sverige av omständigheter som inte vi här styr över idag, det är politik, så utveckling av teknik kan ju hjälpa Sverige också genom exportmöjligheter. Och sen tillbaka till att vi ska ju då hjälpa hela befolkningen, hela jorden, med att få bort uppvärmningen ur atmosfären. Nu finns det ju flera, vi har ju, det här är ju en palett då, av 4 olika program i vår utlysning för hållbarhet. Och vi har ju en då som är växtbioteknik, ett sätt att fånga koldioxid. Vi har en teknik, eller en del som handlar om väte- och bränsleceller som ersättning för all elektrifiering och batterier som faktiskt inte är så snäll mot jorden med en del metaller som är blodsmetaller som inte är snälla kemiskt i naturen. Men för det här vätet så behöver man ju då en energiomvandling då, kanske spjälka vatten, och då behövs det också mer kärnkraft. Mm. När det gäller kärnkraftsbiten då, hur säkerställer ni att ni har kompetens för att bereda alla de här, eller alla, men de ansökningar som kommer in? Har ni det själva eller tar ni hjälp av andra? Vi arbetar alltid genom paneler och sakkunniga, internationellt sakkunniga. Sen beror det ju på vilken, alltså hur ser ansökningarna ut, vilken kompetens. Och nu stänger den utlysningen i januari och då vet vi.
Men vi har redan en line-up med tänkbara granskare. Och då arbetar vi typiskt internationellt. Vi ser till Norden med bemanning och vi går lite utanför Norden. I just det här fallet så kanske vi ser till att gå faktiskt utanför Sverige. Mm. Har ni något strålsäkerhetsperspektiv med innan ni bedömer ansökningar? Ja, det och etiska tillstånd, och det kan ju vara säkerhet också när det är livsvetenskapen och medicin, så lägger vi det på arbetsgivaren eller forskningsledaren, vilken då är ett lärosäte här eller ett institut, att ha erforderliga tillstånd. Och det intygar då en institutionsordförande, prefekt, i det att ansökan skickas in, och sen intygas det en andra gång när man skriver kontrakt med oss och man har då fått ett bidrag. Då ska det skrivas ett kontrakt och då ingår det där också. Mm. Men inte så att själva den teknik som man då vill vidareutveckla har någon särskild strålsäkerhets, att det finns någon särskild strålsäkerhetstanke med den också, så att det finns något samarbete med kanske myndigheten i de här frågorna? Ja, vi ser gärna samverkan, men då är det ju då forskargrupperingen. Om de skriver en ansökan där inget av det här nämns, så tror jag att som sakkunnig skulle jag själv tycka sätta frågetecken i kanten. Så att det är ju en helhet att hela ansökan ska kännas genomförbar. Mm. Om vi breddar lite grann om koordineringen av forskningsmedel. Har ni som sitter här några idéer om hur det ska koordineras där? För det finns ju samtidigt andra utlysningar, till exempel från Vetenskapsrådet i den här frågan eller inom andra lite mer bredare strålsäkerhetsfrågor. Hur ska man tänka där? Per, har du någon idé? Ja, och det var väl egentligen det som både Nina och Anneli var lite inne på. Vi försöker ju, och jag nämnde det också, vi vill ju, och vi har ju bett då i vårt remissvar till forskningspropositionen regeringen att ge ett tydligare uppdrag för flera statliga finansiärer att samverka kring det här. Och vi försöker på vårt sätt, även utan det här uttalade uppdraget, att samverka med så mycket det går med övriga finansiärer, med SSF, VR och Energimyndigheten, och skapa dialog där. Och lite det som Anneli var inne. Och jag tror att det är jätteviktigt att få en tydligare styrning. Och det är, som vi hörde tidigare, det är lite det som skiljer oss från flera andra europeiska länder, att det inte är lika tydlig strategisk styrning inom det här. Så jag tror att det är viktigt. Någon annan som vill kommentera det? Ja, jag kan kommentera lite på det här. Man måste ju välja en balans mellan inställningen hungriga vargar jagar bäst. Utsvultna vargar jagar jäkligt dåligt. Så att man måste ha någon form av basföda för att hålla igång en akademisk verksamhet för att kunna svara upp mot den eventuella jakten på medel. Och där, det svårare här skulle jag säga, det är att hitta den balansen på en nivå så att man är lagom hungrig. Inte utsvulten och kanske inte heller lat och trött. Nej. Monica? Jag tänker att SSM har ju en naturlig roll att finnas med i såna här beredningsgrupper hos VR, hos SSF och så vidare. Men ni är ju en aktör som har en neutral ställning, och det vore jättebra om ni kunde få insyn i vilka ansökningar som kommer in och försöka få överhörning mellan. SSM har ju det övergripande nationella ansvaret för strålsäkerhetsområdet. Så vi ser ju gärna att vi är delaktiga i all forskning som når eller som riktas mot det som har som kopplar till strålsäkerhet, och gärna är med och diskutera bollplank inför utlysningen, gärna med i att bereda ansökningar inom de områden som där vi har övergripande ansvaret då, inom strålsäkerhet. Så att där är ju där försöker vi, men vi välkomnar en sån dialog också med andra. Eva Forsell Lorentzon. Det är ju bra om det går att samordna mellan statliga myndigheter, men det finns ju ganska många fler forskningsfinansiärer också som man kan tänka sig skulle kunna vara potentiella bidragsgivare även till denna typ av forskning. I kompetensutredningen och tidigare så har ju alla utredningar visat att forskningsprojekt inom strålskyddsområdet har varit svårt att få finansierat, därför att det är svårt att konkurrera med andra nya, mer attraktiva metoder som kom fram, som oftast tar de större resurserna. Just nu ska man ha begreppet artificiell intelligens i alla forskningsprojekts titlar för att få pengar, till exempel. För ett tag sedan var det molekylärbiologi, och det kommer ju sådana här typer av modetrender inom forskningen, och då vi som håller på med den här lite mer långsiktiga
forskningen som visserligen är väldigt viktig, jättespännande, rolig och så. Men vi kan ha svårt att hävda oss gentemot den här nya tekniken och metodiken som kommer. Mm. Lars Hultman, har du någonting att tillägga där? Koordineringen av forskning i landet? Ja, vi har som policy att försöka prata så mycket med varandra mellan finansiärer för att hålla varandra informerade. Men på vår sida, eller vår kant i sammanhanget ska jag nog säga, så söker vi inte samordning för sin egen skull. Vi har försökt ibland, det funkar inte bra. Vi har helt olika tidskonstanter, vi har olika former av huvudmän. Det skickas upp en, i mitt fall så går det till styrelsen och tillbaka med ett uppdrag till mig. Prata med den andra parten med de här förändringarna. Min motsvarighet går upp kanske i två steg. Och sen har man inte ens nuddat departementet och sen kommer det tillbaka med ett antal andra bivillkor. Och när vi sen lägger de här på varandra så är vi faktiskt i ett sämre läge. Alltså det konvergerar inte när vi började. Och då någonstans så tappar jag och min styrelse tålamodet och då går vi själva. Det gjorde vi med materialutlysningen för energi när det begav sig. Vi har senast nu samordning eller samtal då med Formas kring den livsmedelsstrategiska planen som Sverige också har. Och där har vi konstaterat vad de inte gör. Och då har vi sagt att från SF då stödjer vi GMO och CRISPR-Cas9, alltså genteknisk utveckling. Vi tycker att det behövs nya antibiotika som är riktade och då har vi en utlysning på det. Och sen noterar man det på Formas och andra. Och sen, ja, vad bra, då kan vi lägga resurserna på någonting annat där departementet säger okej. Men för hela Sverige så täcker vi kartan bättre. Och det är väl tillbaka till kärnkraften att vi tar vår del i samhällskontraktet. Också med en tanke, ett sekundärmål är ju att upprätthålla en kompetens i Sverige. Så oavsett om projektet som sen kommer att löpa med 40-60 miljoner kronor levererar en reaktor som faktiskt sätts i drift i Sverige, så kommer det att ha ett antal personer tränade och igång och i teknikspetsen. Och det är också strategiskt värde. Mm. Det gagnar kompetensförsörjningen, ja. Som Christian var inne på. Mm. Och det har vi med oss, ska jag säga, sen att jag träffade Strålskyddsmyndigheten i tidigare möten om med Anneli, att vi har förstått att kompetensförsörjningen är väsentlig, så väsentlig så att den har blivit en strategisk faktor. Och då spelar det in med oss. Det pågår ju, eller utförs ju en hel del forskning inom industrin också. Skulle man kunna samverka bättre där mellan akademi, myndighet och industri? Skulle det vara till gagn för forskningen i stort? Säger Monica där. Det är precis så vi jobbar hela tiden. Att vi försöker knyta ihop olika aktörer som har liknande intressen. Upplever att andra gör det också. Vi måste jobba ihop, annars kommer ju resurserna aldrig att räcka. Nej. Vad säger ni andra om det? Jag kan lägga in en liten strålningsvetenskaplig hatt på detta. Och det är ju att när vi har tittat på under de senaste kanske 5-6 åren när industrins behov har kommit upp, så var det precis som Per nämnde här också. Då är det åldring av komponenter, det är materialvetenskap, det är åldring av plaster och så vidare. Det är viktiga områden, men de är icke-strålningsvetenskapliga i den meningen i någon större utsträckning. Och det är strålningsvetenskapen och strålningskunskapen vi ser har ett strategiskt problem. Materialvetenskapen i Sverige är ganska stark och kompetent. Och det där ställs ju då behoven idag mot eventuell kunskap och framtida behov lite mot varandra. Och vi har sett nu att det var ett väldigt stort fokus på de här materialfrågorna, driftsfrågorna. Hur ska vi hålla igång? Hur ska vi förlänga livstiden? Mot att då de klassiska kärnteknik eller strålningsvetenskapsämnen som reaktorfysik, kärnkemi, de där sjönk finansieringen. Mm. Monica, vill du tillägga något? Alltså, man kan ju tänka, varför ska vi forska på betong inom kärnkraftsområdet? Det finns ju jättemycket forskning från Trafikverket och andra. Men problemet är ju att vi har ju helt andra strukturer inom kärnkraften. Det finns ingen annan som har såna här tjocka väggar med inbyggda tätplåtar och så vidare. Så att vi har ett antal unika problem som vi måste jobba med. Mm. Lars? Man ska forska på betong av flera skäl. Och kanske det viktigaste skälet är att hålla nere koldioxidavtrycket för jorden. 6% har jag förstått av koldioxiden
som släpps ut kommer av att man processar betong. Och det kommer ju att krävas betong när man sätter upp nya kärnkraftverk. Varje vindsnurra i de här parkerna drar enormt mycket betong. Vi hade med det i en utlysning inom material för energi, och tyvärr kom det inte in någon ansökan på det området. Så att där skulle jag säga att forskningen är eftersatt i Sverige för alternativa sätt att processa och tillverka betong. Jag tänker man ska lösa det med koldioxidlagring istället, med CCS. Det är den passiva lösningen, alltså det är lite ironiskt. Men se till att tillverka betongen på ett sätt så att vi inte släpper ut koldioxid. Där kan jag skjuta in, för det pågår lite verksamhet kring återaktivering av återanvänd betong. Inom så att säga återvinningsbenet som då står på, där finns en sån verksamhet också. För det är precis som du säger, det är en väldigt stor faktor idag i koldioxidutsläpp. Men kan man återvinna betong, vilket man i princip inte gör då, man krossar det och lägger det någonstans i vägen eller som något annat, så har man ju vunnit en hel del. Så det pågår. Det pågår som forskning också att minska CO2-trycket, till exempel genom att byta ut en del av cementet med frigaska och så vidare. Mm, precis. Men det är väldigt många parametrar som ska stämma överens, för att när man ändrar sammansättningen i betongen så ändrar man också egenskaperna hos betongen. Det gäller till exempel sprickbildning, olika uthållighetsparametrar. Men jag var inne på någonting ändå där. Det är inte så att vi har låst oss då vid att vi måste ha massa kompetens eller alltså kompetens inom strålningsvetenskaper av olika slag för alla de här delarna, som Christian sa, hållfasthetslära och andra forskare som sysslar med det. Skulle de kunna användas mer i det här sammanhanget, så att man inte behöver ha den här kompetensbristen? Eller som du säger, Monica, det handlar ju om de här materialen bestrålas och hur de reagerar. Har någon fler kommentarer kring det? Det är intressant. Ja, men vi jobbar ju väldigt mycket med, om man säger, konventionella forskare. Mm. Och när vi sen behöver specifik kärnkraftsspetskompetens, då kan vi ofta plocka den ifrån experter som finns på kraftverken, som kan hjälpa forskarna med just den aspekten och hur de ska tänka kring de frågorna. Mm. Så det är en del lösning då? Ja. Mm. Har någon annan som vill kommentera det? Eva? Bara rent generellt, så om vi säger begreppet strålsäkerhet eller strålskydd, så innefattar de egentligen alla vetenskapsområden överhuvudtaget. Naturvetenskap, teknik, humaniora, samhällsvetenskap, medicin och så. Så att hela området behövs ju i begreppet. Och det gör ju att man måste komma med experter från olika håll och som samverkar för att nå, tror jag, bästa möjliga resultat inom forskningen. Det finns ju projekt som bedrivs idag, som jag har sett och noterat, där det saknas strålskyddskompetens. Och många av de projekten blir inte bra, och resultaten är svårtillämpade därför att man saknar just den här kopplingen till exempel att kunna beskriva exponeringen, stråldos, dosrat, strålslag och sådana saker. Men den andra forskningen är alldeles utmärkt. Mm. Så att främja större samverkan tvärvetenskapligt tror jag är nyckelfaktorn för att Sverige ska kunna göra en bra forskning. Så. Mm. Är någonting som ni håller med om allihopa? Ja. Jag tänkte göra ett litet, eller vill du, om du kanske går vidare. Men till din inledande fråga med samverkan, jag tror att det görs mycket samverkan. Och vi har samverkan med industrin. Och en del av de behov som finns kommer ju från, eller poängteras från industrin till exempel. Men det som industrin driver kanske är lite mer kopplat till åldringsfrågor, alltså drift av reaktorer, materialfrågor. Men Det räcker ju inte med bara samverkan med industrin, utan det måste komma från lärosäten, andra aktörer, hela samhället, alla de här aktörerna som vi försöker samla. Den kompetens som behövs kanske vid en eventuell incident eller olycka, beredskap, strålskydd och sånt, som inte kanske är huvudfokus för industrin. Så att med hjälp av hela det här nätverket som vi försöker samla, vill vi ju fånga alla de här. Och det kanske är ingen slump att de här sårbara områden som vi räknar upp, inte de som drivs av industrin kanske, utan där finns det inte samma naturliga drivkraft och incitament för industrin. Men det krävs samverkan, skulle jag säga, mellan alla de här aktörerna. Mm. Och du menar till exempel radioekologi då, som ett sånt område? Till exempel, men även det som Christian är inne på, reaktorfysik. Alltså. Ja. Varför just finns det brist inom forskning kring radioekologi? Det låter ju väldigt intressant. Eva, som sysslar med det. Vad tror du? Varför är det så få som intresserar sig för det här?
Jag tror, problemet tror jag inte är att intresset är lågt, utan problemet är finansieringsfrågan. För det är det som är basen för hela problematiken inom akademins värld i alla fall. Basanslagen till universiteten har krympt. Även om regeringen kanske ibland säger olika saker, så satsar man på vissa riktade satsningar. Men den generella basfinansieringen av tills vidare tjänster på universiteten är väldigt låg och baserar sig i huvudsak bara på grundutbildningsuppdraget. Och då kommer inte forskningsperspektivet med. Så det tror jag är det största problemet inom radioekologi. Ett annat problem som jag tror har historisk bakgrund är att radioekologi har man jobbat ganska mycket med i Sverige under lång tid. Sverige har varit väldigt duktiga på strålskydd, strålsäkerhet och radioekologi. Och då kan det dels vara svårt att presentera nya typer av projekt som kan låta attraktiva till de stora forskningsfinansiärerna. Tänker jag Vetenskapsrådet och den typen av generella finansiärer. Och det är också så att vi har rätt mycket kunskap redan idag. Och det kan också ligga oss i fatet. Så att när jag resonerar med till exempel Vetenskapsrådet, varför kan vi inte få den här forskningen finansierad, så säger man, nej men kan ni inte allting redan? Det här har ni ju hållit på med så länge. Så att det tror jag är det största problemet. Jag träffar ju studenterna som läser då våra utbildningar, och där är det stort intresse kring miljöfrågor, radioekologi och så. Så att det är inga problem att attrahera personer att jobba där. Utan ni har följt på era utbildningar inom de här? Ja, vi kan ta in några till, men vi börjar ju för fullt. Och Anneli nämnde ju förut de här satsningarna vi håller på med i Göteborg som faktiskt är väldigt spännande. Där vi jobbar mellan Göteborgs universitet och Chalmers och försöker att samordna våra mastersutbildningar så att vi kan attrahera studenter från bägge lärosätena till olika delar inom strålvetenskaplig utbildning. Och där vi då också nätverkar och kanske får förhoppningsvis en ännu bredare kompetenta personer som kommer ut från de här utbildningarna. Mm. Och vi har ett avtal som är i princip färdigt mot teknisk fysik på Chalmers, och nu jobbar vi med att få ihop det med kärnkemi och kemiinriktningarna. Ja. Det tror vi ska kunna bredda och faktiskt ge bättre studenter som är bredare i sin kunskap. Christian, ni sysslar ju bland annat med det här med att extrahera olika metaller, alltså särskilda metaller från varandra och så. Där ni använder kärnkemi, men det kan vara sådant som har med batterier till exempel, eller lysrör och så. Är det så att säga en framgång här att kunna använda den tekniken, men det kan gagna helt olika områden? Vad ska vi säga om det? Ja, det tror jag. Vätskeextraktionstekniken är ju framförallt sådana, men vi använder även högtemperaturtekniker och superkritisk CO2 och sådana här saker som inte används inom kärntekniken, utan som används på den icke-radioaktiva sidan, för det dräller omkring för mycket strålning annars, och det är tråkigt. Men definitivt. Alltså vätskeextraktionsforskningen överlevde ju i Sverige på grund av kärntekniken. Nu är den ju på gång och börjar röra på sig på flera aktörer, både i Umeå och Luleå och så vidare, att man börjar starta upp det här igen. Men hade det inte funnits för kärntekniken så hade vi ju inte drivit det vidare. Så och det finns en synergi, och det här kopplar ju fram och tillbaka, och därför känns det ju naturligt att de här två grupperingarna ligger på samma ställe och jobbar ihop. Och det gjorde de ju redan på 70-talet under Janne Rydberg på Chalmers. Mm. Kan det vara en väg framåt att säga och samordna sådana forskningsresurser så att man får tillämpning som kan användas på olika sätt? Finns det fler exempel på det, ni som sitter här? Ja, infrastruktur framförallt. Jag menar, när vi pratar om strålningsvetenskaplig infrastruktur så finns ju bra att ha sakerna nära till hands och samarbeta. Det har vi samarbete med GU till exempel, där vi hjälper varandra. Vi får hjälp med våra till exempel astatmärkningar och så vidare, och vi står på lite håll också. Ja, definitivt. Och finns det tillräckligt mycket forskningsmedel för det här området? Det måste vi naturligtvis säga nej på. Det säger ju alla forskare nej på, förstås. Det är klart jag kommer att säga nej. Men nej, problemet ligger inte där. Problemet ligger i att alla pratar, i alla sammanhang, inte bara inom kärntekniken, alla pratar om vikten av samverkan, vikten av samarbete och så vidare. Men tittar du på finansiärerna idag,
Och då menar jag till exempel inte SSF som faktiskt har tagit det här på allvar, utan till exempel VR eller Formas eller vidare. Så lägger man projektkostnaden på en sådan nivå att samarbete inte är möjligt, för du har en maxnivå på 1 miljon per år. Och ska vi till exempel gå in och få ett riktigt bidrag från till exempel GU, så måste de ju ha en relevant del av kakan, annars är det inte intressant att samarbeta. Och det finns det inte mekanismer för så tydligt idag. Nu har vi ju varken VR eller Formas här, så att vi kanske inte ska prata för mycket om dem. Men jag tror att Lars har någonting att tillägga här. Men flera är här som forskare och kanske också med en universitetsaffiliering. Och vetenskapsrådet är ju i grunden forskarstyrt. Så VR gör vad vi då, eller ni forskare, vill att VR ska göra. Och skulle alltså kunna ändra på sakers tillstånd genom att gå ifrån de här små snuttebidragen och integrera uppåt. Fast man gick åt andra hållet nyligen och minskade taket. Ja. Det är i och för sig olika inom de olika delarna av VR. För att där som jag får mina anslag och där jag sitter i beredningsgrupper, där går man faktiskt mot större anslag. Det är ju jättebra. Men det är fortfarande väldigt låga anslag. Vi kommer inte så hemskt mycket över miljonen i alla fall. Det är det. Lars, vill du säga något mer? Jag kan göra mig möjligen till tals för vetenskapsrådet så att de inte bara får motstå attacker. VR och deras bidragssystem är under massiv attack nu med den här då strututredningen och det som ska bli sen en forskningsproposition. Där finns ju ett förslag då att man ska öka basanslagen, vilket lärosätena och de många forskarna vill, och då ta de pengarna ifrån de externa finansiärerna som Vetenskapsrådet och Formas och Forte och några till, kanske Energimyndigheten. Och sen så finns då tanken att lärosätena ska vara bättre att omfördela eller fördela eller satsa de här pengarna än vad de här råden är eller skulle ha varit. Och jag ser en stor fara. Min stiftelse har reserverat sig mot den delen av förslaget och sagt att gärna ökade basanslag, men inte på bekostnad av de externa bidragen. För att vad jag kan se att Vetenskapsrådet står för är ju förnyelse och i en del delar också mer samverkan. Och den förnyelsen har lärosätena svårt att hantera internt. Men det handlar om att se till att kollegan faktiskt har finansiering oavsett om den forskningen är... Ganska lite forskning i Sverige är dålig, men oavsett om den är medioker medel eller om den är bra, så går pengarna till att fylla ett antal hål som finns och används alltså inte strategiskt. Och där behövs Vetenskapsrådet. Och då måste de ha en budget. Om vi återvänder lite till kärnkraften där då, så har ju kärnkraftsindustrin själva finansierat en del av forskningen och en del går direkt till myndigheten. Nu har vi färre reaktorer och fler ska läggas ner. Betyder det att det blir mindre pengar till forskning från just kraftbolagen, Per? Det hoppas vi inte. Och vi har ju också i vårt remissvar, jag tror både Nina och Anneli var lite inne på det, vi har ju äskat egentligen mer pengar som stöd för att säkra de här 6 kritiska områdena. Men också pågår det diskussioner om att om forskningsanslaget eller forskningsavgiften från reaktorerna. Vi rekommenderar då regeringen att se till så att det förblir konstant eller detsamma som det här, att man gör någon slags omfördelning trots att det stängs. För behovet av forskning inom kärnsäkerhet kommer inte minska för att det blir några färre reaktorer. Det kommer fortfarande kräva samma säkerhet, samma beredskap, samma kompetenser kring de reaktorerna som finns kvar och ska drivas under många år till. Vi kommer ju till exempel fortfarande ha både BVR och PVR som delvis lite olika tekniker. Vi tycker att det skulle vara olyckligt om avgiften sänktes. Om det då skulle påverka vårt. Så vi kommer gå fram ganska tydligt med hur vi ser på den här frågan. Ja. Vad säger Monica om det? Är industrin lika benägna att satsa pengar på forskning när den har mindre inkomster, så att säga? Alltså det man kan säga är ju att de pengar som går, den här ålagda forskningsavgiften, det är bara en del av det man lägger på forskning. Sen har man ju en forskningsbudget där man har pengar till ett antal olika grejer. SKC är ju en sån grej. Man har andra branschsamarbeten, man har egna forskningsprojekt. Tittar man på Forsmark till exempel, där har man en oförändrad forskningsbudget under hela den planeringshorisont man ser nu. Ringhals har en liten minskning i och med att man stänger 2 reaktorer. Jag har ingen information från OKG, men i och med att Juniper
har i princip köpts upp av Fortum. Så där kan vi tänka sig att de kommer att samarbeta mer mot Finland och Lovisa och så vidare. Så att man är fortsatt väldigt engagerad i forskning. Och precis som Christian har nämnt, så alltså själva resultaten, det är bara en del av forskningen. Forskningen står ju på många ben. Vi har resultatet, vi har den utbildade personen. Vi har att skapa liksom ett intryck av att vi faktiskt är en attraktiv bransch som bryr sig om framtiden, som jobbar med framtidens tekniker och så. Så att om man tittar kompetensförsörjningsmässigt, så är forskningen också oerhört viktig. Och det ser ju branschen verkligen. Mm. Lars vill tillägga något här. Får jag fylla på det? Ingenjörsvetenskapsakademin presenterade nyligen en barometer för industrins forskning och utvecklingsavsättningar i Sverige. Och det visar sig att Sverige ligger ju bra till i internationell liga. Industrin investerar mycket i forskning och utveckling i Sverige. Men frågan var ställd till dem, vad är det som är den begränsande faktorn för att ni ska göra mer eller för att ni ska hålla er kvar? Jo, och då är svaret egentligen entydigt då, kompetens, tillgång till kompetens. Och sen finns det också med möjlighet till samverkan med högskolor, men det går tillbaka till kompetens. Så där är ju då SSM helt rätt ute i era diskussioner. Sen finns det ju säkert möjligheterna för att göra affärer någonstans längre ner på listan. Eller det måste ju finnas där. Det är en premiss. Mm. Kompetensförsörjning och forskning är ju alltså tätt sammanlänkat här. Vi kan väl avsluta med att vara en av er säger era bästa idéer nu för att locka framförallt unga studenter då kanske, eller även befintliga forskare till det här området. Lite generellt sådär. Ska Per börja? Alltså kommunikation generellt om forskning. Alltså jag tror på att belysa den tekniska höjden i våra forskningsområden. Det finns en attraktivitet i det och en viss statussymbolik också faktiskt. Det är en väldigt det är en avancerad teknologi vi arbetar med inom både kärnteknik och strålskydd som kräver djup kompetens. Och jag tror att det kan vara en väg, men och sen gäller det att hitta konkreta, intressanta exempel också för att locka studenter. För att locka dem att ta det första steget är viktigt. Och då kanske från utbildningarna man har intressanta exjobb, doktorandprojekt. Men också inom de som går direkt till industrin kanske. Försöka plocka ut de där som har lite populistiska kanske. Då. Men trycka på den här vetenskapliga höjden. Som jag tror. Det finns ändå många i Sverige som gillar det. Sticka mellan med en liten fråga där bara till er alla. Ser ni något problem med att nå ut med forsknings... alltså när ni vill ha in forskare som söker anslag. Nå ut med utlysningarna. Eller känner alla forskare till det här? Ja. Vargar har stora öron. Och stora näsor. Är så stora, så jag tänker att det kanske finns andra också. Är det något problem att nå ut med det så att alla känner till det? Inte direkt. Det är inte alltid lätt att hitta personer. Vi söker till exempel, att passa på nu, gör en liten fräckis, att vi söker en doktorand inom oförstående provning. Vid Lunds tekniska högskola, så har ni bra kandidater, kontakta mig. Bra tips där. Någon annan kommentar kring detta? Lars igen. Kommunicera det som hållbar utveckling. Så vad är det som skulle appellera till en ungdom? Jo, det är förbättra världen. Ha möjlighet att träffas och göra någonting väsentligt för varandra. Mm. Och är det kärnkraft så kan man marknadsföra den som grön kärnkraft. Eva Kjell-Arnsson, vad säger de lockat till sig? Ja, alltså när det gäller strålskyddsområdet, om jag bara tar den nischen, så tycker jag inte att det är svårt att få unga människor att vara intresserade, som jag sa förut. Vi skulle i och för sig vilja ha ännu fler studenter som söker till oss, och vi skulle vilja ha högre konkurrens när vi också utlyser tjänster. Men det är inte så att vi inte får bra personer till oss i alla fall. Så det är inte det stora problemet. Det är, om jag skulle tänka vad skulle gynna oss forskningsmässigt, då skulle det snarare vara att vi lyckas övertyga personer med intilliggande kompetens att intressera sig för att använda deras kompetens på strålningsområdet. Och det där är mycket svårare eftersom vi kommer till resurserna hela tiden. Det finns mindre resurser att förmodligen få när det gäller strålningsrelaterade frågeställningar jämfört med om det är till exempel en immunolog som jobbar med immunologiska frågeställningar och håller sig inom sitt fält. Så att det där är ett problem.
Men jag ser det inte att intresset inte skulle finnas, för att när man pratar med personer så får man väldigt lätt upp ett intresse. Det är inga problem. Men hur finansierar vi detta? Ja, intressant. Och Christian Ekberg? Jag får hålla med både Eva och Per. Det är ju vad det jag säger, det här med att fånga upp intresse. Precis som Eva säger, när du väl kommer ut och pratar med dem om strålningen, om strålningsvetenskaperna, då är folk väldigt intresserade. Det är ju fortfarande, det är fortfarande magi. Du kan ju inte se det, inte känna det, inte smaka det. Det finns omkring oss, men vi kan bara mäta det. Det är ju magi alltså. Och det tycker ju folk är attraktivt. Kan man sen tala om att det här är faktiskt inte skitenkelt, utan det är en utmaning, precis som Per säger, då lockar man ett par personer. Det finns tillräckligt många. Nu ska vi se, det är en god begrepp, för att en nörd är någonting väldigt trevligt. Det finns tillräckligt många nördar i Sverige för att vilja ta sig till någonting som känns lite utmanande, lite spännande. Finns det sen en arbetsmarknad och en framtid, ja, då är det ju grädde på moset. Men jag vet inte om det är det som är allomstyrande, utan att det är spännande, intressant och en utmaning. Det tror jag är det viktiga. Men har ni varit lite för dåliga för att marknadsföra det här då och nå ut med det? Det är ju lite det här. Ja, det kan man säga. Alltså det finns ju en väldigt tydlig koppling. Där har Eva det kanske lite bättre, som kan prata om snälla saker. Men vi som pratar om kärnkraft har ju automatiskt ett litet motstånd. Och att det är lite inte så vackert kanske i alla lägen. Även om vi då tycker, det kommer ju upp med den här gröna delen som vi var inne på här nu. Ska vi köra koldioxidsnålt, så får vi fundera i de här riktningarna och så vidare. Så det är den momentet kommer ju nu. Så nu står ju de som pratar om kärnkraft helt plötsligt i någon mening på en god sida. Att vi kan hjälpa till med ett problem som samhället upplever. Och då är det en annan diskussion man för. Man är inte på defensen, man försvarar inte, utan kan faktiskt gå ut och säga det här är bra. Monica Alfsten? Jag tänker också att vi kan sätta etiketter som tilltalar unga. Till exempel gör ju industrin i både Sverige och Finland tillsammans en satsning på trainees. Och heter någonting trainee, då får man plötsligt tusentals sökande. Så det tycker jag också skulle vara jobbigt. Vi skulle kunna ha sommartrainees som vi plockar in dem tidigt när de har bara läst ett par år. Suger in dem i olika sommarjobb och sådär. Så jag tror att man får jobba mer aktivt och gärna börja lite tidigare än när de är färdiga. Så att man liksom formar dem längs vägen och får dem att förstå att det här är en spännande bransch. Det handlar också om hur man marknadsför dem. Alltså. Mm. Och Lars, sist. Alltså, också tror jag väsentligt att ha kvar någon optimism i samhället. Och många tror jag i det här rummet är mer optimister än många i ungdomen idag. Det kanske alltid har varit så. Men för att det inte ska bli allt för ångestbetonat då, så att det ligger ju mycket utvecklingsmöjligheter i vindkraft, i vattenkraft, i solkraft, i kärnkraft. Det kan finnas en del utvecklingsmöjligheter också i fossil förbränning om den sen kompenseras med att man fångar in koldioxid. Tekniken kommer att ge oss lösningarna, och utan den, då skulle jag vara pessimist. Så därför är det rationellt att investera i teknisk utveckling. Och i kunskap och i förståelse, och sen någonstans kommunicera det här ut i samhället. Och där behöver vi nog hjälp mer av politikerna. Jag kom hem ifrån Taiwan förra veckan. De har just haft en folkomröstning om kärnkraft, och den ska de ha kvar under labeln då Green Nuclear. Nu är Taiwan en av de största skurkarna med att bränna kol, så de har verkligen anledning. Men de jag träffade där på Ministry of Education, Ministry of Science and Technology, Foreign Department, så är de disputerade. Deras viceministrar är disputerade. Så här finns det en skillnad mellan hur länder tycker att politiken ska drivas och vilka som attraheras till politiken, för det är också ett personligt ansvar. Tack. Nu öppnar vi upp för lite frågor. Är det några i publiken som några speciella frågor? Vi kan börja där borta. Får gärna säga vad du heter först. Jag heter Daniel Westlén. Jag är föreståndare för Svenskt Kärntekniskt Centrum. Jag tycker att ni har lite grann pratat förbi varandra i panelen, därför att rubriken för diskussionen är strålsäkerhetsforskning. Medan några av panelisterna har nog tolkat det här bredare, som att vi pratar om en kärnkraftsforskning i allmänhet och hur vi ska attrahera kompetens och hur vi ska lösa globala problem och sådär. I Monikas fall kanske hur vi ska lösa aktuella problem som industrin har. Jag tycker det är lite olyckligt att vi har hamnat där, och jag skulle uppmana SSM särskilt att
tänka lite utanför lådan och tänka i de bredare termerna också. Kanske till och med åt SSF-hållet, att det finns stora utvecklingsmöjligheter här. Jag håller med om att det finns på Evas område särskilt mycket att göra. Medan kärnkraftsområdet så kanske de stora frågorna ligger på teknisk utveckling, integrering i nya energisystem och så. Så jag skulle gärna vilja ha någon kommentar om det. Tack. Ja, då får väl jag ta till med det lite grann. Men syftet var väl också att diskutera forskningsbehoven lite brett så. Jag vet inte om vi lyckades med det. Har ni någon kommentar, ni som sitter här? Du förstod nog inte frågan riktigt, Daniel. Kan du göra om det? Är det korrekt spanat att inom kärnkraftsområdet så finns de stora forskningsbehoven kanske inte inom säkerhetsfrågorna utan inom andra frågor? Medan kanske på radioekologisidan så finns det stora behov. Ja. Men, snabbare. Det här blir jättespännande, för att går vi till nästa generation och byter kärnbränsle, vi kan tala till torium, eller vi bryter kylningsmedium till uranet. Det blir ju massa ny strålaspekter som måste hanteras med det, för att det är en annan strålning som kommer fram. Men då tittar jag på dig nu, Christian. Ja, nej, men börjar vi prata om lite andra tekniker än att koka vatten med uranbränsle, så då är det ju helt nya frågor naturligtvis. Så att det finns ju definitivt en koppling där. Vi har ju spännande kemifrågor, materialfrågor om vi byter bränsletyp. Om vi tröttnar på oxiderna utan någon anledning. Så ja, det finns det ju. Men jag vet inte om det riktigt svarade på Daniels fråga. Men... Man kan väl säga så också att syftet var väl att diskutera forskningsbehov ur strålsäkerhetsperspektiv och kanske inte exakt vad det är för tekniker som behövs framåt för kärnkraften. Det är inte riktigt vår roll. Men Per har något att tillägga. Nej, men det är just som det står i titeln här. Strålsäkerhetsmyndighetens huvudfokus är just strålsäkerhet. Och sen ibland så är det ju såklart närliggande med andra mer innovativa områden som kanske ny kärnkraftsteknik och allmän utveckling inom branschen, både inom strålskyddsbranschen och kärnkraftsbranschen såklart. Så det är inte huvudfokuset, men vi vill ju också hänga med såklart. Blir det nya tekniker så behöver vi förstå vad det innebär om det blir nya typer av bränslen, olyckstoleranta, accident tolerant fuel till exempel. Det behöver vi förstå också vad det innebär. För det kan vara både för vanlig drift, det påverkar vara hur slutförvaras det där. Så att där behöver vi hänga med också. Skulle det bli ny kärnkraftsteknik som generation 4, ja, men då behöver vi förstå det bättre också. Vad får det för konsekvenser för strålsäkerheten? Det blir ju vårt huvudfokus snarare än att driva utvecklingen. Men där kommer ju SSF och VR in som bra komplement till det. Mm. Vi hade en annan fråga här framme. Ja, där. Ja, jag heter Roland von Malmberg. Jag har jobbat med miljöfrågor sedan jag var tonåring. Och på ett tidigare SSM-seminarium så sa den internationella experten att man hade ingen lösning på hur man skulle hindra kärnkraftsreaktorer och utplockade begagnade härdar i kyldammar att haverera vid den stora solstormen. Nu alltså säger ju USAs vetenskapsakademi och NASA att vi har en risk på 8 per kommande årtionden på denna katastrof som alltså slår ut hela elförsörjningen och därmed så och slutsats utav det så men, många men, säger. Vad är frågan? Ja, finns det någon forskning på solstormarnas inverkan på kärnkraftsavfallet och reaktorerna, för att tendensen är, om den här solstormen kommer imorgon så inom 2 veckor har vi alltså härdsmälter i alla världens kärnkraftverk och i 4000 härdar som ligger i vattenbad när de kokar torrt. Finns det någon forskning? Det här är den allvarligaste invändningen mot kärnkraft just idag. Okej, tack. Finns det någon forskning kring detta? Vad svarar ni? Rimligen så har MSB, Myndigheten för samhällsskydd, aspekter på hur våra grid ska klara den typen av påfrestning. Liksom man tittar på påfrestningarna som kommer av att många då kopplar in sina lokala elkraftverk för att ha stabil frekvens och en jämn effekt i detta. Så den här risken är ju verklig. Så rimligen så sker det sådana betraktelser och det är väl troligen så att nätet inte är helt skyddat.
Per kan kommentera där. Det kopplar lite. Det pågår ju mycket forskning om hur kosmisk strålning och solstormar påverkar elektronik i allmänhet. Och det är ju ett viktigt område, för det vet vi att det påverkar. Ingen specifik inom strålsäkerhet, förutom att vi tittar på alla olika scenarier, svåra, vad händer i den här händelsen? Och att det är mycket, och det driver ju strålsäkerhetsmyndigheten också, nya krav på oberoende härdkylning till exempel. Även om elkraften slås ut, vilket var det som hände i Fukushima, så ska man upprätthålla en kylning, och det är det centrala. Sen tittar man på alla olika scenarier. Jag vet inte, det är väl inte kanske. Längst ner där har vi frågan. Sanne Gård och Brett. Jag tycker att det är oerhört farligt att lägga så mycket av forskning och forskningsfinansiering på privata intressen. För att jag vakar lite över det som händer inom kärnkraft och så. Och alla dessa konferenser man har på energiforsk till exempel, mycket handlar om det man kan göra framåt kanske. Men alla konferenser slutar innan man tar hand om avfallsproblematiken. Och det är där vi har strålningen. Och det är där vi har problem framåt. Alltså jag tycker det här att man tänker, nu ska vi stänga ner kärnkraftverken, oj, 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 och forskningspengar slutar. Det är ju nu som det behövs väldigt mycket insats och väldigt mycket forskningspengar av naturvetare. Vad var det du ställde för fråga kopplat till det? Min fråga är att jag tycker det är väldigt farligt att lita på privata intressen som är kortsiktiga. Alltså det borde ju finnas mycket, mycket mer pengar till grundforskning och till centralforskning än att man litar på till exempel stiftelser här som driver sina idéer. Inte utifrån samhällsintressen utan utifrån ekonomiska intressen. Så min fråga är, vad ska man göra åt det? Men så har det ju varit länge nu i hela Europa att naturvetenskaplig forskning får mindre anslag om man litar på privata intressen. Okej, okay, tack. Kommentar till det, Lars? I och med att stiftelsen refereras till här. Stiftelsen är en stiftelse, alltså den är instiftad av någon, och denna någon är staten. Och stiftelsen har att uppfylla sin ändamålsparagraf, och den är i det här fallet skriven av staten. Är det staten? Okej, okay, ja. Jag försökte hitta den. Sen agerar vi som en offentlig finansiär och öppen för alla som vill söka. Och vill man söka så kan man söka individbidrag för den typen av studier som du var inne på, som jag tycker är väsentliga. Sen är en annan avsändighet att vi får inte in så många sådana ansökningar. Men det är fullt öppet för att söka för att man vill ägna sig åt den typen av frågor. Ja, det låter ju bra. Jag var inne och försökte läsa på nu under pausen då. Ja. För att du pratade om likriktning och sådär. Det är ju bättre att inte likrikta, utan man måste ju ha olika intressen som får styra. Ja. Vad, jag tror att ni kanske kan prata med varandra här, ja, i lunchen eller minglet ikväll. Gärna. Så kan ni vidareutveckla det. Klockan går, hon är 12:15 nu, så det är dags för lunch. Men är någon som har en sån här brännande het fråga till, så kan vi ta en fråga till. Eller har vi fått in någon via mail? Sören Mattsson. Ja, okej, vi tar dig där. Universitet. Det har talats mycket om kompetensförsörjning. Och jag tror det är väldigt viktigt. Och Christian formulerade det väldigt bra, att det kanske viktigaste vi gör inom forskningen är att utbilda nya generationer. Ursäkta, du får hålla mikrofonen lite närmare i hakan där. Jag tror att jag har en fråga. Vi försöker på alla sätt engagera ungdomar och duktiga forskare inom området. Jag skulle vilja vända på det hela och fråga SSM eller någon annan organisation. Kan ni tänka er att gå ut och inventera vilka intresserade unga forskare det finns och vilket är deras intresseområde? Idag så får dessa unga forskare ju söka ettårsanslag, och ibland så får de anslag och ibland så får de avslag, och många lämnar därför området. En central inventering av duktiga människor, vi måste ta vara på dem. Tack. Jag kan ta till mig av den rekommendationen, och vi försöker ju verkligen förstå kompetenssituationen i landet, och där tycker jag att vi är ganska aktiva, och det startade väl mycket i det här regeringsuppdraget, och vi har ju planen på att fortsätta försöka följa den här, och det är en specifik just att titta på
ja, på unga forskare. Jag tycker att det är en, vi försöker ta till oss det, men vi arbetar med den frågan också. Jag kan säga bara något ord. Du har ju, håller helt med dig, Sören. Det är svårt med de här kortsiktiga satsningarna som kommer. Det går inte att få till en anställning till exempel vid en högskola om man inte kan påvisa åtminstone 5 års finansiering framåt. Och det missgynnar då de yngre, intresserade, engagerade som vi skulle vilja ha in för att bygga upp den kritiska massan inom respektive forskargrupp. Det är absolut en aspekt som vi lägger in i vår strategi, och vi brukar försöka rikta utlysningar mot just unga forskare. Under flera år då också? Ja. Bland. Ja. Sista frågan där. Tack så mycket. Anders Ribe Marklund, Lloyd's Register. Jag undrar vilka riskvärderingsmetoder eller mätetal som ni tycker är relevanta för att veta att man faktiskt får höjd strålsäkerhet för sina forskningspengar. Mm. Är det Per som ska svara på det? Ja, den är ju lite svår att kanske kvantifiera och räkna, men det är en del av uppföljningen av forskningen. Och vi försöker ju titta efter varje år, hur har de här forskningsprojekten, hur har det här forskningsåret varit och vad har det resulterat i? Det är ganska komplext, men jag tycker att det är en viktig fråga att ställa sig, och vi diskuterar ganska ofta kring det. Skapar det här ökad strålsäkerhet eller inte? Så det är ganska vanligt, men det är svårt att bena ner det där. Vi försöker göra, jag tror vi kan bli bättre på att titta och försöka följa det tydligare. Vad har faktiskt det här resulterat i? Både det senaste året och i ett längre perspektiv också. Så att jag har inget här supertydligt, vi har inga kanske jättetydliga mätetal för att kvantifiera det. Men det är någonting som vi har uppe till diskussion och försöker. Det blir kanske lite mer kvalitativt att utvärdera, men vi försöker hitta faktiskt vissa mätetal också för att se vad det här lett till egentligen. Kanske något vi kan också kommunicera på ett bättre sätt också. Ja, precis. Och det kan jag hålla med om att vi skulle kunna bli tydligare. Det finns idéer och ambitioner om det faktiskt. Då får vi sätta punkt där. Nu är det dags för lunch, en våning upp. Och glöm alltså inte bort minglet ikväll efter klockan 17. Tack ska ni ha allihopa för att ni kom och lyssnade. Tack. Och tack panelen förstås. Tack. Tackar.